allihopa! Hallå! Nu är det äntligen dags för en ny stallvlogg från oss systrarna Älvstrand. Och vad ska vi göra idag då? Idag ska vi åka och iväg och träna i ridhuset med Fokus. För vi ska iväg på en P-ride nu på lördag, när det här spelas in alltså. Mm. Och då känner vi att vi behöver träna lite på dressyrstaket och sådär. Sen ska vi plocka fram i ridhuset idag, om det inte är några andra där, men det tror jag nog inte så här dags. Nej. Och sen så ska också Emma iväg ikväll och hoppträna med Bopper. Jajamän, det ska jag. Och det som ni kanske inte riktigt ser nu på filmen, det är hur sinnessjukt kallt det är här på slätta. Det är riktigt kallt ute och det blåser framförallt väldigt mycket. Alltså, grejen är det bara kallt och soligt, ja men då är det ju väldigt härligt oftast. Mm. Men när det blåser typ 6 sekundmeter eller 10 sekundmeter som det gjorde igår. Mm. Oh my god. Det har aldrig någonsin varit så här kallt på slätta, känns det. Till och med våra elektriska vattentunnor fryser. Mm. Då kan ni inte få hur kallt det är. Helt sinnessjukt. Men vi har på oss mycket kläder. Jag kommer termobyxor, tjocka vantar. Så hoppas jag att inte jag kommer att frysa igen. Jag ska sitta och kolla på erarna. Ja. Det här är ett Göteborg Horse Show inköp som ni kommer få se mer av i våran haul som vi har. Och vi testade den på Fokus och hade Max insmätt, men den var alldeles för stor. Mm. Den satte sig här på honom så han började frusta. Ja. Så nu har han fått Boppen skrimma och så ska vi testa och se ifall han passar på Boppen istället. Det borde han ju göra. Ja, jag tror det. Vi får testa den ikväll sen. Ja, för grejen att vi har haft 2 grimmer till Fokus i storlek full som har varit för små. Så då tänkte vi, nu köper vi X-full. Men han var tydligen för stor. Så svårt. Ja, verkligen. Men Boppen skrimma som han har nu är i storlek X-full på. Och den funkar ju när han har den ganska så inspänt. Ja. Så det är väl skönt att vi äntligen hittar något som passar dig. Så det verkligen blir för stort eller för litet. Ja, och hur söt är han inte i rosa? Ja. Har ni för övrigt sett den här som var så här fin vinterpäls någon gång förut? Han är alltså inte klippt, utan det är så här han ser ut. Han får inte längre pälsen så här. Snacka om att han är en riktig drömhäst. Jämfört med våra andra 2 lurvhästar. Ja, det är så skönt att slippa klippa dig. Medans Anna gör ordning fokitoki så ska jag mocka hans box. Som ni ser har vi fortfarande kutterspån, så det är inte görkul. Men idag är det onsdag och det innebär att vi inte behöver mocka någonting ute i hagarna eller lösdriften. Och det kan jag säga, det är tacksamt en dag som denna. Och ser ni hur lugn och snäll lilla fockan har blivit i stallgången? Ja, han är så duktig så. Han är jätteduktig. Nu är han ändå själv här inne och det är inga problem. För bara någon månad sedan så stod han ju och skakade om han var själv inne. Oh, gud ja, då fick jag ta in Tage när vi skulle ha dressyrträningar för Miranda. Fick jag ta in Tage som får kolla sällskap, för han bara stod liksom som en asplöv. Men nu blir han sån om han blir lämnad själv. Om någon annan häst hade varit här med och liksom gått ut i ballock eller någonting. Då blir han väldigt stressad. Ja, men det får vi träna på också. Men vi är verkligen glada över att själva hanteringen har gått så mycket framåt. Ja, och egentligen så har vi inte gjort så mycket. Nej. Utan vi har bara varit konsekventa med att han inte får skrapa framförallt. Det gör han när han blir stressad. Ja. Men annars har vi inte. Alltså, inte så att vi har gjort någonting direkt att han ska lära sig stå still. Utan vi har bara så lugn. Men det är ju så mycket en vanlig sak också. Att man verkligen vänjer sig med att man själv är trygg. Och att hästen ska stå still och att den får beröm när den står still. Ja. Och att, ja, men bara att det här är ingen farlig situation, utan det är helt lugnt. Och det verkar han ju ha börjat vänja sig vid nu i alla fall. Ja. Nu är den här stiliga mannen snart redo att åka till ridhuset. Och det var faktiskt ett tag sedan som vi lastade honom nu, så vi får se hur det går med lastningen. Det har inte gått jättelätt att lasta, men det har inte heller varit några direkta problem. Utan han har gått på efter några minuter kanske. Så vi får se hur han sköter sig idag. Men visst är han fin i sin grimma, så vi ska byta till en lädergrimma sen, i sitt täcke och i sina benskydd och boots. Och nu kommer Anna med schabraket som man ska ha också. Yeah. Ni ska matcha idag. Jo, men jag tror att det kommer bli snyggt. Tror du inte det? Det tror jag med. Och dessutom, vet du vad jag får mig för brallor? Vinröda. Nej, gissa. Marinblåa. Beige. Okej. Så det kommer bli nice. Nice. Blir det fint? Nu är lille Fokus lastad och klar. Han är lite tittig, så vi ska ta och åka nu. Men han var faktiskt jätteduktig att lasta. Lite godis så gick han in jättesnabbt. Är du duktig? Och nu har vi kommit fram med Fokus till ridhuset. Anna har precis suttit upp och ser vilken tjusig outfit de har. Vinrött schabrak med vinröda glittriga benskydd. Nice, nice, nice. Och till det matchar Anna med beige ridbyxor eftersom kanten på både benskydden och schabraket är beige. Och svart tröja. Och idag har vi ställt fram lite dressyrstaket. För att dels få en 20 meter bred bana. Och dels för att Fokus ska få träna på att faktiskt gå vid dressyrstaket. För han har aldrig sett det någon gång förut. Så vi ville se lite hur han reagerar.
nu när han ska på Pen Ride på lördag. Men det verkar inte vara några större bekymmer som tur är. Det är klart att han spänner sig lite grann. Men förhoppningsvis så kommer han att lugna sig lite när han har fått gå vid dem lite längre. Nu har han och Fokus börjat värma upp och han är lite spänd för starkheten får jag säga. Men han sköt ganska bra. Och fun fact, vi lyckades göra sönder vår vloggkamera förut. Så den kan vi hälsa goodbye till oss, får vi läsa till att köpa en ny. Får vi se vad det blir för någon den här gången, men lite irriterande för nu kommer vi inte kunna vlogga på kanske en vecka i alla fall. Innan vi har fått hem en ny kamera eventuellt, men så är det när man är lite klumpig. Så då har jag ridit färdigt här på Fokus och det var ju synd för jag hade redan prövat en gång till och då gick det så mycket bättre än första gången. Mm. Men vad ska man göra? Du vill ju ha lite feedback från mig så du red igenom det en gång när jag filmade och en gång när jag gav feedback. Precis, och till första programmet så spände jag ju mig. Alltså det är sånt som man inte känner förrän man faktiskt slappnar av och kommer till ridning, att men herregud, jag satt ju som en stel pinne så här bara. Jag är dock inte missnöjd med första rundan, absolut inte, men det blev betydligt bättre andra gången när jag bara slappnade av och koncentrerade mig och kom till ridning helt enkelt. Mm. Hur tyckte du han kändes med dressyrstaketen och överlag med ridningen idag då? Jo men alltså dressyrstaketen, jag tyckte inte att han reagerade överdrivet mycket. Det var ju inte så att han liksom kastade sig eller bara herregud vad läskigt. Det är klart att han går ju kanske inte så nära som jag hade velat. Och några gånger så tittar jag ju lite på honom sådär. Men det är ju inte värre så, jag menar han måste ju vänja sig tids nog i alla fall. Och i ridningen så tyckte jag att han kändes jättebra. Alltså det är kul när man säger, shit vad långt vi har kommit nu ändå. Han är superfin i galoppövergångarna. Det roliga är att han vill gärna samla sig när jag ska ha sagt om till trav. Alltså han är väldigt ambitiös och jag behöver inte sitta och driva ärslet av mig. Du är så härlig älskling. Ja men det ska nog bli bra det här, tror jag. Ja, jag tror det med. Då är du taggad till Pain Riot helgen då? Ja det är jag. Jag är taggad och samtidigt lite så här, inte nervös men lite... Vad ska man säga? Förväntansfull på hur det ska gå. Ja, det låter väl bra. Ja. Så då står MC här och borstar boppen några timmar senare. Ja, det gör jag. Och som ni ser så har han på sig den grimman som inte passade på Fokus. Och ser ni den? Det är för stor för honom också. Ja, alltså vi får ju sälja den idag. Men det här är det sjukaste av någonsin. Alltså vilken häst passar det på? Det måste vara en gigantisk häst. Typ sådär ett kallblod Shire häst eller sådär. För alltså boppen har ju verkligen X-full i allt annat. Men den är jättestor. Ja, alltså jag skulle gå på min magkänsla för jag bara, den här
grimman från Eskadon ser stor ut i storlek full. Mm. Men Hanna bara, men här fanns den i X-full, Anna, du ska inte ta den då när den ändå finns. Mm. Jag bara, jo men jag kanske ska göra det. Det skulle du inte ha gjort. Hanna, nej jag skojar, jag skyller på henne. Men grejen med den här grimman är att det är sina kortband där, så man kan inte anpassa så mycket. Om den hade varit lite längre så hade man bara kunnat göra lite mer hål, vad ska säga. Ja. Men det tyckte inte jag ska gå. Vi får annars skala av lite fårfluff, eller ja, det är ju inte fårskinn, men det är fluffet. Men det känns ju också dumt, för då förstör man ju en grimma liksom. Är det någon som har en gigantisk häst och vill köpa en grimma, typ 400 spänn, hör av er då. Precis. Är du taggad på hoppträning ikväll, Emma? Ja, men jag är taggad. Det gick väldigt bra förra gången, så vi ska se om jag lyckas rida lika bra den här gången och se om vi kan få en hopp för dig framförallt. Så det ska bli kul i alla fall, eftersom jag behöver träna för nästa vecka så är det tävling och det börjar bli lite nervös över. För jag har mig till 90 och en meter och jag känner en meter. Men det fixar ni ju hur lätt som helst. Ja, jo han gör ju det, men det är det att jag ska lyckas rida och räkna också. Ja, men det fixar ni. Och precis på de förra träningarna så börjar vi värma upp med bomarbete. Och här har vi två bomar som det är 20 meter emellan och vi börjar att värma upp i trav innan vi går över i galopp. Och Bopper kändes lite stel den här dagen, vilket syns att han har svårt att hålla takten i traven. Och det kommer även synas när vi börjar galoppera att han, eller när vi ska travhoppa, att han gärna vill falla in i galopp istället. Och inte vill länga på steget för att han inte är framför skänken. Nu börjar vi i galopp och ska rida på 6 språng till att börja med. Och då bara jag står upp i lätt sits, bara kortar in honom lite grann och låter honom jobba på. Han är ju väldigt lättreglerad boppen. Och nu är det 7 språng, då har jag satt mig ner så att jag verkligen ska lyckas samla honom här emellan. Men det är verkligen inga problem att få plats med 7 språng ändå eftersom han är så pass lydig. Och nu så byter vi istället varv och så ska jag komma på 5 språng istället och se att jag har en större galopp. Och får väldigt lätt plats med 5 språng där också. Det blir nästan lite trångt för att jag har ridit på dem så pass mycket. Och nu så kortar jag ihop honom istället och ska köra på 7 språng. Direkt efter att jag har kört på 5 språng och det är inga problem. Nu värmer vi upp med lite studsarbete och här skulle han egentligen byta galopp men han körde på förvänd galopp istället, min lilla kille. Han är lite jobbig att byta galopp på just nu. Det funkar om jag verkligen sitter ner och rider exakt rätt hela tiden. Men om jag står upp i lätt sitt så bara vill att han ska göra ett litet enkelt byte. Då tycker han inte om det utan då vill han heller antingen gå i förvänd galopp eller så byter han till korsgalopp. Och det är ju inte så smidigt när man hoppar. Så det är något som vi behöver jobba på just nu. Och nu så gör vi som så att vi rider över den här bommen i galopp. Sen ska vi rida på 7 korta språng till räcket här. Och sen samma språng med den andra bommen till oxen. Och det var en väldigt rolig övning men också lite klurig eftersom man verkligen var tvungen att få tillbaka galoppen så att man blev klar innan hindret. Speciellt här på oxen, man vill inte komma för samlat mot en oxer så de ser att jag samlar honom väldigt mycket i början och sen rider jag på honom lite runt på sista sprången istället. Och det funkar väldigt bra för boppen tycker jag. Han hoppade fint på den här oxen. Speciellt nu de här sista gångerna när jag verkligen trycker på honom. Det blir att han hoppar ganska så långsamt språng eftersom han kommer i en lite långsammare galopp. Och då blir det nästan lite svårt att följa med jämfört med om man har en bra galopp innan. Och nu kommer vi då till travhoppning, det som jag och boppen är väldigt dåliga på. Han vill väldigt gärna börja galoppera. Stod emot lite grann där men jag fick fram honom till oxen. Här kommer vi igen. Och nu lyckas han ju faktiskt typ hålla trav hela vägen fram. Och då tyckte jag att det blev bättre till den oxen också. Man var inte riktigt framme för skänken den här träningen får jag säga. Så jag fick ingen kanonkänsla. Och jag blev kanske lite passiv i min ridning ibland också. Bra på den linjen och det kommer även bli bra sen på nästa linje här. Han ser lite, inte riktigt så. Men han kändes lite oengagerad jämfört med förra gången då han var väldigt pigg och fram på skänken. Det är väldigt fint på den oxen. Men ni ser att det blir ett långsamt språng så jag får lite svårt att hänga med eftersom det blir så himla långsamt. Nu ska vi komma här på studsen, på båge till nästa studs och här får jag till ett väldigt bra flyt. Byter galopp så jag får till en bra båge där. Men nu kommer vi till svårigheten när jag ska sakta av till trav och komma i trav på kombinationen. Eller på den här lilla gymnastiklinjen. Det vill han inte alls utan då sen när han börjar bara galoppera och går i samlad galopp. Och det är ju väldigt, väldigt frustrerande för det kändes som hur mycket han gjorde ibland så ville han ändå bara galoppera. Och det är ju ett bevis på att han inte är framme för skänken. Jag känner ju min lilla häst så himla väl. Och nu ser ni han börjar galoppera där. Han är inte så smart alla gånger den här lilla grabben. Förstår inte att han ska lyssna på sin matte. Men han hoppar fint på oxen i alla fall även om det blev lite trångt där till första hindret.
Och nu så bara vi avslutar med att rida över bommarna på 6 galoppsprång. Så att man såg att man hade kontroll på hästarna efter hela banan. Och det hade jag på min älskling. Så där då Emma, då var dagens träning färdig. Ja, det var den, och jag har ju redan tjötat en del, men jag tänkte bara dra en liten sammanfattning nu. Och jag tyckte inte att jag red lika bra idag som jag gjorde förra gången, och boppen kändes inte heller lika så här pigg och fräsch i kroppen. Han lyssnade bra tillbaks, men istället så var han inte riktigt framme på skänken. Så man kan säga att första träningen var väldigt stark, andra träningen så var han både fin fram och tillbaks, och den här träningen var han fin tillbaks men inte lika mycket fram. Så inte supernöjd, men han hoppade ändå väldigt bra på vissa hinder, får jag säga. Ja, men stundtals så såg det riktigt fint ut, så jag tycker att du ska vara nöjd överlag. Ja, men problemet med den här träningen var att vi red ganska så mycket liksom kort galopp och över bommar, och jag är ju värdelös på att rida över bommar. Alltså det och att travhoppa är det som jag är absolut sämst på när det kommer till hoppning. Och så var det som vi tränade på idag, så det är kanske inte så konstigt att det inte gick lika bra som förra gången när det var med banhoppning. Nej, vi får helt enkelt träna på det mer hemma. Ja, verkligen. Ska vi ta och hoppa av och skritta av och lasta? Ja, men det tycker jag. Men hörni, nu är det dags för oss att säga hej då för idag. Och glöm inte bort att prenumerera på vår kanal. Och ifall ni har missat det här klippet så får ni gärna spana in det också. Ha det så bra, så syns vi igen i nästa video. Det gör vi. Hej då!